Hallå, hallå. Nu tänkte jag visa vad jag har köpt för olika grejer från iHerb. Skickade efter från iHerb. Lite olika grejer. Och nu tänkte jag att jag fick en sån här. Den här sizen på kartongen. Öppnat den, men jag har inte öppnat produkterna. Så, det tänkte jag att jag skulle göra tillsammans med er. Och det första jag vill visa, det är den här bubbelmasken som, jag vet inte om ni har sett den på YouTube. Carbonated Bubble Clay Mask. Den har jag inte testat, men jag har ju sett att när man har på den på ansiktet då, så börjar det bubbla. Så det får jag väl testa någon gång då. Sedan så köpte jag Pure Rosehip Seed Oil. Och det är ju då alltså ren rosenknoppsfröolja. Rosehip. Nyponros tror jag det är. Då är det ren nyponrosfröolja. Den kom i en sån här liten gullig flaska. Jag har hört och läst väldigt mycket om just rosehip oil, att den ska vara väldigt, väldigt bra för huden. Och fy! Vad den luktar illa. Att det ska vara väldigt bra för huden och anti-aging och sådär. Så att det luktar gammal olja. Inte gammal, men ja, var väldigt mustig doft på den då, kan man väl säga. Ha, och sedan så har jag beställt en Black Sugar Mask från Skin Food, tror jag märket är. Så där ser den ut. Så. Och alltså Black Sugar Mask. Special food ingredients for the skin. Contains many nutritive ingredients such as fresh plants, fruits etc. To keep our skin healthy. Ja, det lät ju bra. Ska se hur. Aha. Åh, den luktar jättefräscht. Ja, det ser ut som socker blandat med något. Åh, vad doftar. Jag känner igen den doften, men jag vet inte vad det är. Ja, men det luktar fruktigt. Men jag kan inte säga vad det är för frukt. Ja, det blir spännande att prova den. Sen, vi kör på skin-temat först här nu då. Sen beställde jag Witch Hazel. Trollhassel är väl det. Skin Softening Facial Toner. Men det står lilac. Alltså jag tänkte mig att det skulle vara någon doft då. Oh, kolla, det är aloe vera. Aloe Barbarensis Leaf Juice, jättebra. Ska se. Ja, det luktar ingenting, så att var det här lilac kommer ifrån, det vet jag inte. För det märket är ju Humphreys. Men det är ju alltså ansiktsvatten. Den blir kul att testa. Sen, hörni. Man går ju på allt. Det här är lite kluven till det här, måste jag säga. Jag har ju börjat köpa ansiktskrämer med anti-aging och sånt då. Anti-wrinkle och sådär. Och då helt plötsligt då så snubblar jag på krämer med snigelsläm i. Och så ska tydligen vara jättebra då, anti-aging. Och jag har faktiskt googlat på det här med att
hur får man bort det här? Hur tar man det här stackars slemmet från de här stackars sniglarna? Alltså, hur gör man med dem? Tar man slemmet som har blivit när man glider fram där? Går man då och skrapar upp det? Ja, men då är det väl okej, tycker jag, att ta det. Men dödar man sniglarna eller tar man tag och kramar ur slem eller vad gör man för någonting? Men ingenstans har jag hittat hur man får ut slemmet från sniglarna. Jag bara läser att det är jättebra och det är den senaste trenden och snigelslem, det är det nya, it's the new black. Så nu köpte jag 2 burkar. Men är det någon som känner till hur man får ur, hur man utvinner det här slemmet från sniglarna, så tala gärna om det för mig. För att, som sagt, jag känner mig ambivalent, minst sagt. Den första krämen, den var från Mison. Multifunction Formula, All-in-One Snail Repair Cream. Och det står då att containing of snail secretion, alltså snigelsekret filtrat, 92%, det är jättemycket. This original snail mucus, säger man mucus eller mucus? Mucus. Takes care of your all kind of skin problems in all in one skin care system on your first skin care step. It repairs tired and aged skin, leaves it refreshed. It also the first protector of your naked skin. Ni har glömt is. It is also the first protector of your naked skin. Ja, det här har man på först innan man har på allting annat. Jag har inte öppnat den här. Men vi kan ju se hur burken ser ut i alla fall då. Ooh. Ja, den är ju jättefin. Ja, jag tycker den är jättefin. Jag ska prova den här i en annan video. Ja, vi får väl se här nu då. Sen köpte jag en till. Jag tänkte, om jag nu ändå är inne på det här snigeltemat, då kan jag lika köpa 2 burkar då. Visar det sen att de här stackars sniglarna får illa, då får jag inte köpa dem mer. Nej, då får jag bara använda upp de här 2. Den andra är också från Mison. Och den heter Black Snail All-in-One Cream. This is all-in-one black snail cream which is mixed with 90% of black snail mucus filtrate of Africa containing a plenty of mucin and more than 20 kinds of black plants and takes care of overall skin troubles such as trace, loosened pores, irregular skin tone etc. and presents a healthy skin. Var det en enda mening det där? Ja, det var det. Ja, och sen står det en massa på något på kinesiska. Men det här snigelsekretet är ju det som står först. Ska vi titta hur den ser ut då? Ja, den var ju black såklart. Den var också snygg. Den innehåller 75 ml och jag tror faktiskt att den förra också gjorde det. Och den kostade någonting på 120-125 någonstans där. Och det googlade jag upp och jämförde med andra ställen. Och det var mycket billigare det här. Ja, men det fanns uppåt 250-300, över 300 för samma kräm från andra sajter. Så att det här kändes som att det var ett bra pris. Sen sista produkten. Det är en kokosnöt sås. Coconut Secret, coconut aminos, soy free seasoning sauce.
73% less sodium than soy sauce. Den är 100% organic, glutenfri, ingen GMO, ingen MSG och den är veganskt. Den är vegansk. Och den här ska man tydligen använda istället för sojasås då. Och jag läste på många av de här recensionerna då att nu när vi har gått över till den här så kommer vi aldrig mer använda sojasås. Ska man... Tror man kan ha ut lite grann i handen. Den smakar gott. Hällde inte bara ut i handen. Vad fick jag den där idén ifrån? Hällde ut lite i handen. Så det blev lite översvämning här på min hand då, kan man väl säga. Ja, kan ju behöva städa det här också. Men det smakade gott, inte sött direkt, men väldigt milt. Så att, ja, men den här tror jag blir jättebra att använda då istället för soja. Jag är inte så en jättestor användare av soja i normala fall, men ja, på de ställen då där man brukar använda soja kan man ju prova den här istället då. Ja, okej. Hoppas ni gillade den här videon och jag får väl återkomma med när jag testar de här maskerna, den här Black Sugar och Bubble Clay mask. Och så får vi se om jag börjar använda den här snigelkrämen och om man ser några underverk här nu då. Och hör gärna av er ifall ni vet hur man får ur det här snigelsekretet. Så att jag vet. Okej, tack för att du tittade. Hej då, ha det bra.